Hej och välkomna! Nytt äventyr, ny film. Det är inget roligt äventyr. Tråkigt äventyr idag. Eller ja. Jo, vi ska flytta hem. Hemmakontoret från solen. Tillbaka till Tumba igen. Ja. Sådär, kul. Återresa till Sverige. Men vi måste hem för Peppa har sparkat sig pyjamasen. Men häng med på våran hemresa. Och inte blev det någon promenad idag heller. Nej, sista dagen. Det började konstigt igår när vi skulle ha så här sista kvällen, sista solnedgången. Det blev paj av alltihopa. Det kom en kalima. Kalima? Ja. Det låter som en grekisk oliv. Ja, eller något. Det är tydligen Sahara-dimma. Ja. Så det är sand ungefär överallt. Och dessutom är luften ganska farlig att andas. Ja, det syns inte så här jätte... Men sikten idag är ju lite sämre än... Det har varit de senaste dagarna. Ja, igår var det helt vitt. Vi såg ingenting. Nej, man kunde... Jag står här på balkongen och tittar rakt in i solen. Och det gick... Den var liksom bakom rök. Så det var ju det. Det var ju dimma. Så sista solnedgången igår, den blev inte. Nej, den såg man inte. Och promenaden i morse blev inte, för de tycker inte att man egentligen ska gå ut i det här. Och är man ute ska man ha munskydd. Titta, en husbil. Ekorre. Ja. Nörd, ja. Men, ja. Och vi vet faktiskt inte om flyget kan lyfta. Nej, förmodligen. Det beror ju på hur illa det är där uppe. Ja, nu ser det inte så illa ut här. Nej. Så vi får väl se. Men det gör ju ingenting. Det kommer bli värre en dag till. Nej, det kommer bli värre imorgon här framme. Så jag står. Ja, vi får se. De behöver väl lite regn på det här kanske. Men snart är det dags. Ja, vi ska packa upp det sista och ställa oss och vänta. Sola lite och vänta på bussen. Ja, väskorna är packade i alla fall. Så vi säger hej då till våran fina balkong som vi har levt på i 2 veckor. Ja. Den fantastiska balkongen. Som såg ut så här. Från det här hållet. Precis, så här såg det ut. Men där låg vi. Och där satt vi och jobbade. Och där satt vi och jobbade. Och sen här var det liksom outnyttjat utrymme här. Man skulle liksom få in här, tre soltillar till. Där skulle det vara en jacuzzi. Ja, precis. Ja, det hade varit bra. Nej, vi har haft jättebra här på våran balkong. Den efterfest på våran balkong. Ja, men vi hade ju faktiskt en kväll typ. Vi liveade ju härifrån. Ja. Så den liven finns här nere i flödet. Det är bara att titta. Så ja, vi packar och åker nu. På flygplatsen eller på checkar in, eller vi har checkat in men får inte ut boardingkort med från appen, den suger. Ring har en ganska dålig app. Ja. De behöver Martin. Precis, men de vill inte ha mig. Långbrallorna är på. Precis. Så nu ska vi bara skicka iväg väskan och gå igenom säkerhetskontrollen. Så vi syns på andra sidan. Ja, då har vi kommit förbi och köpt den härliga lunchen, croissantmacka, halvt överkörd. Men det var långt efter matklockan här. Det var så långa köer och maten här var ju en hamburgare med pommes var 18 euro med öl och men ändå. Det är ju fan dyrare än Arlanda. Och Burger King hade stängt. Så det blev lite mackigt. Får vi se när vi får mat på planet. Men eller vi kommer inte svälta ihjäl i alla. Vi ska ha på dem i 5 minuter, men det får vi se. Ja, och batteriet bara slutar. Så återseende alldeles strax. Fashionabla lunchen intagen. Ja. Jag bara konstaterar att nu är det 6 timmar kvar ungefär. Vi slipper de här avskyvärda jäklar. Munskydden? Sakerna, ja. Ja, de har sådär.
bättre. Så fort du säger någonting så glider de ju ner. Och så, om jag har dem fel så får jag imma på glasögonen. Ja. Och överhuvudtaget så är det bara så jobbigt att andas. Att ni i sjukvården, jag förstår inte att ni orkar och hur ni gör. Alltså, för det här, kan ni se? Nu andas jag. Nu har du liksom... Imma igen. Ja, och så har du runnit ner lite grann här just för att man pratar. Jag fattar då, jag sitter och tuggar tuggummi, då blir det så här... Så nej, det med. Går inte. Nej, så nu är det inte så många timmar kvar till vi kommer hem till lilla Sverige som inte har munskyddskrav utan bara rekommendation. Men då låser jag hellre in mig. Så. Folk står redan och köar. Ja, det är helt snurrigt. Det är sjukt lång kö redan. Det är så här typ 50 pers, nej 100 pers. Det är mer, ja. Det är typ 50 meter kö. Men å andra sidan, när det finns sittplatser så kan ju lika gärna ställa sig. Ja. Ja, allt verkar gå på tid trots en massa Sahara-sand. Ja, så. Får vi se. Jag kan inte ha startat än, men vi får se. Ja, vi skulle ju båda för 5 minuter sedan. Jag kommer någon gång. Ja, vill jag bli tvungen att åka hem tyvärr. Bye bye Gran Canaria. Ja, nu sitter vi på planet. Det var nästan fullt var det va? Ja, det var någon enstaka plats. Ja. Men det är som hon sa, man vet inte om någon har blivit sjuk här nere och ska få följa med. Nej, så är det. Så de vet inte riktigt hela statusen för allt är klart. Det är inte riktigt jag. Boarding completed. Ja, det var sist typ. Ja. Nästan. Okej. Okay. Ja. Hejdå solen. Ja, man får vänta på solen till... Vi förbereder nu för avgång. Nu har vi landat på Nödlanda. Eller, Arlanda, förlåt. Yes, det gick smidigt här, faktiskt. Ja, det är det. Men vet ni vad vi ska göra nu? Nej. Ah. Ja, 6 timmar har det här, 5 timmar. Det är nästan som man är villig att sitta och köpa grejer som man kan sitta och äta. För man behöver inte ha på dem när man äter och dricker. Men vi måste ju säga det, jag beundrar alla i sjukvården. Som alltså, måste ha dem på sig. Ja, eller räddningstjänst, alla som måste ha dem här. Ja. För det är fan inte kul alltså. Nej. Och glasögonen i mig igen, det spelar ingen roll vad man gör. Säger man minsta lilla sak eller tuggar eller någonting. Så går man ner. Ja, det såg vi på frivillinerna och vad de höll på att peta upp dem där. Ja. Och man kan inte, har man jobbigt att andas innan så blir det ju fasen inte lättare. Jag är så glad att inte Sverige har det här som krav med en rekommendation. Jag fattar grejen. Ja. Och nu har vi haft det här just som krav i 2 veckor. Ja. Ja, det är ett nödvändigt ont. Men nu, jag sitter hellre i karantän. Ja, och det kommer vi göra faktiskt. Nu så. Ja, nu kommer vi att sitta i karantän i alla fall en vecka. Ja. Men vi har inte träffat någon innan vi satt oss på flyget idag. Så det är om vi har blivit smittade på flyget möjligt. Eller restaurangen igår. Ja, men i övrigt så kan vi inte ha blivit smittade under resan i alla fall. Så ja, vi åker hem och sätter oss i karantän. Och så ska vi väl göra någon slags sammanfattning när vi kommer hem. Ja, så vi återkommer strax. Fortsätt titta. Hej igen. Nu är vi hemma. Det är skittråkigt. Det känns ungefär som när man kommer hem med Peppe. Det var så nej, jag vill inte vara hemma. Nej, alltså det där finns ju ett uttryck. Borta bra men hemma bäst. Men vi håller ju inte riktigt med om det. Utan vi tycker att det är, hemma är bra men borta är bäst. Ja. Fast det där är ju hemma med Peppe. Det är ju lite hemma. Precis. Men precis. Ja, nej. Alltså det är inte roligt att vara på ett ställe. Nej. Nej. Det är inte riktigt vår grej. Nu är det dags att... Nej, det är framförallt just det med att komma hem till vintern. Nu var det, tack och lov, inte minus 15 grader och snö. Nej, det var bara minus 2 eller något. Ja, det var drägligt i alla fall. Men hemresan gick bra. Ja. Jag fick inte så ont i benen som jag har fått förut. Nej, det enda vi hade under hela hemresan, det var ju när vi hämtade den transferbussen. Det var kändes inte okej. Nej, den var för trång. Så mycket folk på den.
Och det blir väldigt trångt. Ja. Så där hade vi kunnat kasta in en buss till. Ja, för den här var mer än full. Ja, alltså, den var full till varje plats. Och på en buss är det ganska trångt. Ja. Så det kändes inte bra. Nej. En buss till hade varit önskvärt. Ja. Men annars på flygplatsen var det okej. Ja, ja. Det var det. På flyget... Så bra det kan vara med ett nästan fullt plan där också. Ja. Men det här med att sitta med munskydd i så många timmar är inte roligt. Nej. Men det är sånt man får ta. Ja. Helt enkelt. Priser man får betala om man vill se på resa. Precis. Ja, precis. Göra det vi kan. Men om vi summerar, hur var det att flytta kontoret? Det var skitbra idé. Ja, det var det. Du var skeptisk första gången jag kom med. Och mer att jag visste inte om det skulle funka. Och jobbets sida, men det visade, det var ju okej med det. Grejen var ju att det kom upp på min Facebook en jättebillig sista minuten resa. Och så började jag titta till lite. Egypten. Ja, till Egypten. Och det var två det veckor var alltså för 3 500 per person. Hur billigt som helst. All inclusive. Ja. Och så visade jag bara det för Martin som inte alls var med på noterna just då. Men... Han är så, för han funderar lite, så brukar han komma på bättre tankar, så det gjorde han. Ja. Och sen när vi la fram den idén på julfesten på ditt jobb, så sa de att det gick absolut att flytta hemma kontoret, men inom Europa. Ja. Så då började vi titta på Spanien istället, och vart det var som varmast i Spanien. Och då blev det Gran Canaria. Precis. Och så tittade vi på lite resor där och så hittade vi den här som var 70% rabatt. Ja, 70% rabatt liksom. Mm. Så det var väldigt prisvärt och så slog vi till på den typ så här 10 dagar innan vi skulle åka eller något. Ja, och det funkar att jobba. Vi hade ju wifi på rummet, men jag använder inte med jobbdatorn utan jag använder faktiskt telefonen. Alltså... Fast jag använde wifi. Ja, och jag hade 100 gig data i månaden inom Europa. Och jag tror jag använde, och jag satt ganska mycket i videosamtal på Teams. Jag tror att jag använt på de 2 veckorna där jag jobbade 7 dagar, så halva tiden jobbade och halva tiden var semester. Så då jag kanske gjorde av med 25 gig. Så en fjärdedel av vad jag kunde göra. Så det funkar och det funkade även med kvaliteten. Mm. Och det var sista dagen tror jag som det hackade lite. När du pratade med din chef. Ja, absolut. Det började hacka lite. Nej, det var just det näst sista dagen som var lite hackigt. Men annars så funkar det klockrent också. Mm. Så själva uppkopplingen, och jag tror att vi var på Movistar 3, använder vi. Den kopplade upp sig själv. Mm. Och det funkar klockrent. Ja, även när vi hade vår live så funkade det jättebra. Ja. Ja, ja. Det var liksom inga konstigheter. Och då var det, men det var inte, den körde via, vi körde nog, gjorde inte det. Ingen aning, jag trodde vi körde på wifi. Nej, jag tror vi körde på, jag jämförde, jag tror vi körde på hotellets. Ja, precis. Ja, wifi, ja. Jag menar att det var på min telefon. På min Nej, den körde vi på. Mm. Så det kunde vi vara nöjda med. Och, så det är ju det man ska göra, ska man ju försöka ta. Om man inte har ett schysst abonnemang, telefonabonnemang, så ska man ju ta ett hotell som har wifi, som ingår på hela hotellet. Och det var det vi tittade också. Mm. Det var ett av kraven. Ja. Sådär. Och sen vår lägenhet var ju med den här fantastiska balkongen, så vi kunde ju sitta där. Du satt ju där hela dagarna och jobbade. Ja, det funkade, för man satt ju i skuggan, så det var ju liksom inget som just att det gick att titta på en skärm utan problem. Och jag kom ut där vid 11 när solen började. Ja, och jag kunde fortfarande sitta i skuggan ända fram. Jag tror inte, solen kom dit förrän vid 5 eller något sånt där på eftermiddagen. 4-5 där jag satt. Ja. Däremot på balkongen, där kom den vid 11:30 ungefär. 11:30. Ja. Men vi har haft runt 20 grader hela tiden. Alltså som minst på dagarna. Ja, 21, och det har varit riktigt varmt. På dagarna. Ja, det gassar på ganska bra. Det var väl just, igår blev det ju lite snopet då för att den här Sahara sanden, ja. Dimman, kom in.
väldigt snabbt på eftermiddagen och gjorde att det blev väldigt tungandat. Och idag fick vi ju se också att luftkvaliteten var farlig till och med. Man såg på en del, någon bilar som stod där att de hade varit täckta. Helt fyllda med sand. Ja. Så det var lite snopet att morgonpromenaden idag då, den ställdes in. Ja. För man rekommenderades att inte gå ut. Då skulle man gå ut, skulle man gå med munskydd. Med munskydd. Ja. Då ska man gå liksom en motionspromenad och upp för de där jäkla trapporna. Då har man inte munskydd. Nej. För det går inte att andas ordentligt. Så den ställdes in. Så vi fick ta våran motion på flygplatsen. Ja, men det är ändå gott. Ja, nästan kom upp i 7000. 4000, ja. Ja, jag kom 16. Ja. Men nej, så man kan jobba utomlands. Det funkar bra. Man har det möjligheter, vill säga. Ja, precis. Och resa i pandemitider funkar också. Men man får ju ta sitt ansvar såklart. Och hålla avstånd. Och sen kände vi oss säkra där nere. Ja, jag kände mig säkrare där än här hemma. Ja. Faktiskt. Det känns som att de har... Ja, men det är just det här att de har ju krav på munskydd. Så fort du ska in i affären så var du tvungen att ha munskydd. Och men sen är man ute sprita. Mer också. Ja. Det är liksom, vintern är hemma, då blir det en annan sak. Ja, man blir instängd. Ja. Det är som sommaren här. Då gick det också bättre att hålla avstånd och ändå kunna ha ett liv. Ja. Det här nu att komma hem och veta att man kommer sitta inne i x antal veckor. Det är ju sådär kul och det är mörkt och det är tråkigt. Och nu blir det ju inställt också nästan allting som vi skulle göra. Ja, så blir vi ingen guldbagge i år heller. Nej, det blir ju en guldbagge, men vi kommer inte att vara där. Vi får se vad som nästa grej är. Vi ska rota fram lite gamla filmer och lägga upp här på. Ja, gamla äventyr. Gamla äventyr. Det kommer lite Gambia och lite annat sådär. Korta saker. Ja. Men nej, det går att resa i pandemitider. Man känner sig säker utomlands. Det är varmt och skönt. Det har varit jag hoppas det går att lösa. Vi får se om vi blir sjuka eller inte. Ja, det blir vi säkert. Alltså, jag tror att vi blev smittade på flyget. Folk satt ju och hostade och hackade och lite sådär. Ja, det är ju de på vägen ner också. Ja, i och för sig. Men vi har haft de här 2 veckorna i alla fall till att jobba lite på vårt välmående. Vi har tagit massor med promenader, ätit bra mat, sovit ordentligt. Fått lite färg på näsan. Ja. Så det var välbehövligt, det var jätteskönt. Och nu är vi tillbaka i verkligheten. Hemmakontoret är hemma igen. Ja. Så. Ja, vi får se vad nästa video blir då. Om inte det, nästa äventyr som vi gör live så att säga. Mm. De som vi kommer lägga ut här sen, det kommer ju förmodligen vara lite från de amerikanska kanske vi har och... Ja, kanske. Vi får se vad vi hittar i. Ja, det är lite när vi valgrejer. Ja. Det kan finnas lite smått och gott i kameran som vi inte riktigt har koll på. Men annars blir det väl någon gala eller någonting, kanske? Kanske. Annars så blir det påsk. Påsk. Ja, husbilsträffen. Ja. Ja, Denny. Det blir husbilsträff i Skåne i påsk. Och det kommer komma mera info på våran Instagram till att börja med. Och så gick hitas på äventyr. Så följ oss där. Jag har ingen aning när. Alltså var. Nej, vet någonstans i östra Skåne. Ja, över påsk. Långfredag påsk. Ja, så det, håll ögonen öppna på vår Instagram. Där kommer det mera information. På våran eller på, och på Our Third Home. Ja, och så kommer vi väl att ha någon live här någon gång snart kanske. Vi får se. Ja. Det finns lite idéer om det mesta. Ja, så tack för att ni har tittat på den här och följt oss här nu på vårt hemmakontorsligt äventyr. Långt ord. Så sätt en tumme upp om ni gillar. Kommentera gärna. Gud, vilken pascha du ser ut. Ja, jag vet. Jag sitter och tar avstånd från folk. Nej, och så tack för att ni har tittat. Så syns vi, prenumerera gärna. Självklart. Och så syns vi i en video snart, hoppas jag. Hej då. Hej då.